Uppgiften går ut på att den ska lösa de här båda ekvationerna. Och nu har jag en kvot som är lika med en annan kvot. Och det jag börjar med att göra, det är att jag försöker ta bort de här nämnarna i de här båda uttrycken. Och för att ta bort x plus 2 som finns nere i nämnaren här, så multiplicerar jag täljaren med samma sak, alltså x plus 2 här. Och jag får göra vad jag vill i matematik så länge jag gör samma sak på båda sidorna av likhetstecknet. Så jag multiplicerar här också med x plus 2. Och när jag gör det så ser jag det att om jag tittar på vänsterledet, då har jag alltså x plus 2 dividerat med x plus 2. X plus 2 dividerat med x plus 2, det blir 1. Så kvar på vänstersidan så har jag bara 10 då. På den här sidan så har jag 15. Sedan så har jag det där x plus 2 här, dividerat med x. Nu vill jag ju göra mig av med x som finns nere i nämnaren. Och om jag multiplicerar högersidan med x, då kan jag ju få x dividerat med x. Och x dividerat med x, det blir 1. Så då kommer de här att ta ut varandra. Och då måste jag multiplicera med x på vänstersidan också. Så gör jag det så får jag 10 stycken x här. Är lika med 15 stycken parentes x plus 2. De här två tar ju då ut varandra. Så nu har jag gjort mig av med de båda nämnarna. De här stegen som jag har gjort nu i två delar, de kan man naturligtvis göra på en enda gång och göra båda sidor samtidigt. Men jag gjorde det en sida i taget för att vara lite tydlig. Så det jag gör nu är att jag tar bort parentesen. Så då får jag 10 stycken x. Är lika med 15 gånger x. Det blir 15x. 15 gånger 2. Det blir 30. Och nu ser jag vilken sida innehåller det största positiva talet på x. Och här har jag 10 stycken och här har jag 15 stycken. Så det där talet är ett större positivt tal än det där. Så det gör att jag vill flytta över de här x:en och ta bort x:en på den sidan och låta x:en befinna sig på högersidan bara. Men innan jag gör det så ser jag att jag har plus 30 på högersidan. Så då flyttar jag, eller då gör jag mig av med plus 30 på högersidan. Och det gör jag genom att ta bort 30. Och då tar jag bort 30 på vänstersidan. Och då får jag 10x minus 30 är lika med 15x plus 0. Alltså där försvann ju den där 15. Ta bort det. Och nu så har jag 10x där. Då tar jag bort 10x på den sidan. Därför jag vill ha alla x samlade på ena sidan. Och då tar jag bort 10x på högersidan också. Jag måste göra likadant på båda sidor. Om jag har 10x, tar bort 10x, så har jag inga x kvar. Utan jag har bara minus 30 på den sidan. Sedan har jag 15 stycken x, minus 10x, det är detsamma som 5 stycken x. Så nu vet jag det att 5 stycken x är lika med minus 30. Så för att få veta vad 1x är så tar du och dividerar med 5 ska det naturligtvis vara. 5 där och dividerar med 5 på den sidan. Minus 30 dividerat med 5, det är detsamma som minus 6. Och 5 dividerat med 5, det blir 1. Så kvar har jag ett x där. Så svar x är lika med minus 6.